myra, maur, myra, maur, myra, maur, myra, maur, björn, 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 katt, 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 hund, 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 ko, ku, ko, ku, ko, ku, ko, ku, rev, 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 groda, frosk, groda, frosk, groda, frosk, groda, frosk, häst, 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 lejon, löva, lejon, löva, lejon, löva, lejon, löva, mus, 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 myra, maur, myra, maur, björn, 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 katt, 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 hund, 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 ko, ku, ko, ku, rev, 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 groda, frosk, groda, frosk, häst, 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 lejon, löva, mus, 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 gris, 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 valp, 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 kanin, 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 so, dyrehage, so, dyrehage, so, dyrehage,
Zoo. Dyrehage. Klasserom. Klasserommet. Klasserom. Klasserommet. Klasserom. Klasserommet. Klasserom. Klasserommet. Bok. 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 Klocka. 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 Skrivbord. Skrivebord. Skrivbord. Skrivebord. Skrivbord. Skrivebord. Skrivbord. Skrivebord. Dörr. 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 Golv. Gulv. Golv. Gulv. Golv. Gulv. Golv. Gulv. Gris. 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 Valp. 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 Kanin. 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 Zoo. Dyrehage. Zoo. Dyrehage. Klasserom. Klasserommet. Klasserom. Klasserommet. Bok. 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 Klocka. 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 Skrivbord. Skrivebord. Skrivbord. Skrivebord. Dörr. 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 Golv. Gulv. Golv. Gulv. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Vän. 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 Lektion. Läxa. Lektion. Läxa. Lektion. Läxa. Lektion. Läxa. Gryta. Gritt. Gryta. Gritt. Gryta. Gritt. Gryta. Gritt. Stol. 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 Kropp. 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 Arm. Väpna. Arm. Väpna. Arm. Väpna. Arm. Väpna. Ben. Bein. Ben. Bein.
Ben. Bein. Ben. Bein. Fot. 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 Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Vän. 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 Lektion. Läxa. Lektion. Läxa. Gryta. Gritt. Gryta. Gritt. Stol. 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 Kropp. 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 Arm. Väpna. Arm. Väpna. Ben. Bein. Ben. Bein. Fot. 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 Ansikte. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Öga. Öja. Öga. Öja. Öga. Öja. Öga. Öja. Näsa. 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 Öra. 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 Mun. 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 Nacke. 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 Mat. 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 Nötkött. Storfekött. Nötkött. Storfekött. Nötkött. Storfekött. Nötkött. Storfekött. Bröd. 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 Godis. Sockertøy. Godis. Sockertøy. Godis. Sockertøy. Godis. Sockertøy. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Öga. Öja. Öga. Öja. Näsa. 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 Öra. Öra.
Öra. Öra. Mun. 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 Nacke. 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 Mat. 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 Nötkött. Storfekött. Nötkött. Storfekött. Bröd. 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 Godis. Sockertøy. Godis. Sockertøy. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Fisk. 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 Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Potatis. Potet. Potatis. Potet. Potatis. Potet. Potatis. Potet. Ris. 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 Socker. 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 Vatten. Vann. Vatten. Vann. Vatten. Vann. Vatten. Vann. Mjölk. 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 Öppna. Open. Öppna. Open. Öppna. Open. Öppna. Open. Stänga. Lock. Stänga. Lock. Stänga. Lock. Stänga. Lock. Komma. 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 Fisk. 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 Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Potatis. Potet. Potatis. Potet. Ris. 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 Socker. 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 Vatten. Vann. Vatten. Vann. Mjölk. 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 Öppna. Open. Öppna. Open. Stänga. Lock. Stänga. Lock. Komma. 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 Komma.
Gå. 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 Se. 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 Kolla på. Se. Kolla på. Se. Kolla på. Se. Kolla på. Se. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Säga. Si. Säga. Si. Säga. Si. Säga. Si. Sitta. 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 Stå. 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 Börja. Begynne. Börja. Begynne. Börja. Begynne. Börja. Begynne. Ring upp. Anrop. Ring upp. Anrop. Ring upp. Anrop. Ring upp. Anrop. Hjälp. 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 Gå. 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 Se. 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 Kolla på. Se. Kolla på. Se. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Säga. Si. Säga. Si. Sitta. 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 Stå. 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 Börja. Begynne. Börja. Begynne. Ring upp. Anrop. Ring upp. Anrop. Hjälp. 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 Känna till. Vet. Känna till. Vet. Känna till. Vet. Känna till. Vet. Göra. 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 Tärningar. Tärning. Tärningar. Tärning. Tärningar. Tärning. Tärningar. Tärning. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp.
Koka upp. Koka upp. Steka. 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 Vilja. Vill. Vilja. Vill. Vilja. Vill. Vilja. Vill. Ha. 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 Köpa. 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 Promenad. Gå. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Promenad. Gå. Springa. Löpa. Springa. Löpa. Springa. Löpa. Springa. Löpa. Känna till. Vet. Känna till. Vet. Göra. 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 Tärningar. Tärning. Tärningar. Tärning. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Steka. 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 Vilja. Vill. Vilja. Vill. Ha. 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 Köpa. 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 Promenad. Gå. Promenad. Gå. Springa. Löpa. Springa. Löpa. Hoppa. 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 Dansa. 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 Spela. Spilla. Spela. Spilla. Spela. Spilla. Spela. Spilla. Fånga. Och fånga. Fånga. Och fånga. Fånga. Och fånga. Fånga. Och fånga. Sjunga. Synge. Sjunga. Synge. Sjunga. Synge. Sjunga. Synge. Simma. Svämma. Simma. Svämma. Simma. Svämma. Simma. Svämma. Skära. Kutta upp. Skära. Kutta upp. Skära. Kutta upp. Skära. Kutta upp. Dra. Tegna. Dra. Tegna.
dra, tegne, dra, tegne, rør, ta på, rør, ta på, rør, ta på, rør, ta på, gråta, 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 hoppa, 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 dansa, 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 spela, spilla, spela, spilla, fånga, och fånga, fånga, och fånga, sjunga, synge, sjunga, synge, simma, svämma, simma, svämma, skära, kutta upp, skära, kutta upp, dra, tegne, dra, tegne, rör, ta på, rör, ta på, gråta, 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 tycka om, som, tycka om, som, tycka om, som, tycka om, som, tacka, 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 träffa, möta, träffa, möta, träffa, möta, träffa, möta, tvätta, vask, tvätta, vask, tvätta, vask, tvätta, vask, ha på sig, ha på, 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 vänta, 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 sluta, stoppa, sluta, stoppa, sluta, stoppa, sluta, stoppa, dö, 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 slips, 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 leva, bo, leva, bo, leva, bo, leva, bo, tycka om, som, tycka om, som, tacka, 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 träffa, möta,
träffa, möta, tvätta, vask, tvätta, vask, ha på sig, ha på sig, ha på, vänta, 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 sluta, stoppa, sluta, stoppa, dö, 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 slips, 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 leva, bo, leva, bo, efter, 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 igen, en gång till, igen, en gång till, igen, en gång till, igen, en gång till, av, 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 ner, ned, ner, ned, ner, ned, ner, ned, tidigt, tidig, tidigt, tidig, tidigt, tidig, tidigt, tidig, nu, nå, nu, nå, nu, nå, nu, nå, ut, uta, ut, uta, ut, uta, ut, uta, mycket, väldigt, mycket, väldigt, mycket, väldigt, mycket, väldigt, när, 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 vår, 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 efter, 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 igen, en gång till, igen, en gång till, av, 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 ner, ned, ner, ned, tidigt, tidig, tidigt, tidig, nu, nå, nu, nå, ut, uta, ut, uta, mycket, väldigt, mycket, väldigt, när, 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 vår, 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 vår,
På i lycklig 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 trevlig hygglig trevlig hygglig trevlig hygglig trevlig hygglig kall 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 häftigt kul häftigt kul häftigt kul häftigt kul varm varmt varm varmt varm varmt varm varmt värma varm värma varm värma varm värma varm ljuv söt ljuv söt ljuv söt ljuv söt stor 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 på i lycklig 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 trevlig hygglig trevlig hygglig kall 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 häftigt kul häftigt kul varm varmt varm varmt värma varm värma varm ljuv söt ljuv söt stor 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 små liten små liten små liten små liten rena ren rena ren rena ren rena ren smutsig skitten smutsig skitten smutsig skitten smutsig skitten torr törke torr törke torr törke
Torr. Törke. Våt. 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 Snabb. Rask. Snabb. Rask. Snabb. Rask. Snabb. Rask. Långsam. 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 Bra. Flink. Bra. Flink. Bra. Flink. Bra. Flink. Dålig. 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 Lätt. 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 Små. Liten. Små. Liten. Rena. Ren. Rena. Ren. Smutsig. Skitten. Smutsig. Skitten. Torr. Tørke. Torr. Tørke. Våt. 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 Snabb. Rask. Snabb. Rask. Långsam. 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 Bra. Flink. Bra. Flink. Dålig. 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 Lätt. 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 Hög. Höj. Hög. Höj. Hög. Höj. Hög. Höj. Låg. Lav. Låg. Lav. Låg. Lav. Låg. Lav. Lång. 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 Kort. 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 Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Ung. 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 Fattig. Fattiga. Fattig. Fattiga. Fattig. Fattiga. Fattig. Fattiga. Rik. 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 Rik.
Rik. Rik. Rik. Rik. Färg. Farge. Färg. Farge. Färg. Farge. Färg. Farge. Grön. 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 Hög. Höj. Hög. Höj. Låg. Lav. Låg. Lav. Lång. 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 Kort. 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 Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Ung. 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 Fattig. Fattiga. Fattig. Fattiga. Rik. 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 Färg. Farge. Färg. Farge. Grön. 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 Röd. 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 Gul. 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 Svart. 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 Blå. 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 Djur. Dyr. Djur. Dyr. Djur. Dyr. Djur. Dyr. Delfin. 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 Elefant. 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 Get. Geit. Get. Geit. Get. Geit. Get. Geit. Anka. An. Anka. An. Anka. An. Anka. An. Orm. Slange. Orm. Slange. Orm. Slange. Orm. Slange. Röd. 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 Gul. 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 Svart. Svart.
svart svart blå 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 djur dyr djur dyr delfin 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 elefant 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 get geit get geit anka an anka an orm slange orm slange bröst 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 axel skulder axel skulder axel skulder axel skulder tumme tommel tumme tommel tumme tommel tumme tommel tå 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 tand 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 mage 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 knä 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 tillbaka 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 armbåge albue armbåge albue armbåge albue armbåge albue jobb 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 bröst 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 axel skulder tumme tommel tumme tommel tå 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 tand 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 mage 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 knä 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 tillbaka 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 armbåge albue armbåge albue jobb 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 jobb
Läkare. Doktor. Läkare. Doktor. Läkare. Doktor. Läkare. Doktor. Sjuksköterska. Sykepleier. Sjuksköterska. Sykepleier. Sjuksköterska. Sykepleier. Sjuksköterska. Sykepleier. Tandläkare. Tandlege. Tandläkare. Tandlege. Tandläkare. Tandlege. Tandläkare. Tandlege. Lärare. Lärer. Lärare. Lärer. Lärare. Lärer. Lärare. Lärer. Polis. Politibetjent. Polis. Politibetjent. Polis. Politibetjent. Polis. Politibetjent. Familj. Familja. Familj. Familja. Familj. Familja. Familj. Familja. Får. Far. Får. Far. Får. Far. Får. Far. Mor. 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 Farfar. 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 Mormor. Bestemor. Mormor. Bestemor. Mormor. Bestemor. Mormor. Bestemor. Läkare. Doktor. Läkare. Doktor. Sjuksköterska. Sykepleier. Sjuksköterska. Sykepleier. Tandläkare. Tandlege. Tandläkare. Tandlege. Lärare. Lärer. Lärare. Lärer. Polis. Politibetjent. Polis. Politibetjent. Familj. Familja. Familj. Familja. Får. Far. Får. Far. Mor. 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 Farfar. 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 Mormor. Bestemor. Mormor. Bestemor. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Dotter. Datter. Moster. Tante. Moster. Tante. Moster. Tante. Moster. Tante. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø.
Brorsan. Nevø. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Linjal. Hersker. Linjal. Hersker. Linjal. Hersker. Linjal. Hersker. Suddgummi. Visklær. Suddgummi. Visklær. Suddgummi. Visklær. Suddgummi. Visklær. Anteckningsbok. Notisbok. Anteckningsbok. Notisbok. Anteckningsbok. Notisbok. Anteckningsbok. Notisbok. Sax. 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 Lim. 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 Dotter. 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 Moster. Tante. Moster. Tante. Farbror. Onkel. Farbror. Onkel. Brorsan. Nevø. Brorsan. Nevø. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Linjal. Hersker. Linjal. Hersker. Suddgummi. Visklær. Suddgummi. Visklær. Anteckningsbok. Notisbok. Anteckningsbok. Notisbok. Sax. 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 Lim. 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 Frukost. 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 Middag. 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 Kök. Köken. Kök. Köken. Kök. Köken. Kök. Köken. Fläsk. Svinekött. Fläsk. Svinekött. Fläsk. Svinekött. Fläsk. Svinekött. Vegetabiliska. Grönsak. Vegetabiliska. Grönsak. Vegetabiliska. Grönsak. Vegetabiliska. Grönsak. Smörgås. Smörbröd. Smörgås. Smörbröd. Smörgås. Smörbröd. Smörgås. Smörbröd. Gaffel. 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 Kniv. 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 Kniv.
kniv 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 tallrik tallerken tallrik tallerken tallrik tallerken tallrik tallerken kläder klär kläder klär kläder klär kläder klär frukost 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 middag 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 kök köken kök köken fläsk svinekött fläsk svinekött vegetabiliska grönsak vegetabiliska grönsak smörgås smörbröd smörgås smörbröd gaffel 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 kniv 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 tallrik tallerken tallrik tallerken kläder klär kläder klär caps lock caps lock caps lock caps lock hat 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 stövlar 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 jacka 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 byxor buxor byxor buxor byxor buxor byxor buxor kjol skjort kjol skjort kjol skjort kjol skjort strumpor socker strumpor socker strumpor socker strumpor socker skjorta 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 cykel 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 fotboll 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 caps lock caps lock hat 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 stövlar stövlar
Stövlar. Stövlar. Jacka. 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 Byxor. Buxor. Byxor. Buxor. Kjol. Skjort. Kjol. Skjort. Strumpor. Socker. Strumpor. Socker. Skjorta. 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 Cykel. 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 Fotboll. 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 Studie. Studere. Studie. Studere. Studie. Studere. Studie. Studere. Anlända. Ankomme. Anlända. Ankomme. Anlända. Ankomme. Anlända. Ankomme. Avsluta. Bli färdig. Avsluta. Bli färdig. Avsluta. Bli färdig. Avsluta. Bli färdig. Punkt. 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 Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Lära sig. Lära. Lära sig. Lära. Lära sig. Lära. Lära sig. Lära. Fråga. Spöra. Fråga. Spöra. Fråga. Spöra. Fråga. Spöra. Svår. Svar. Svår. Svar. Svår. Svar. Svår. Svar. Läsa. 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 Tala. Snacka. Tala. Snacka. Tala. Snacka. Tala. Snacka. Studie. Studere. Studie. Studere. Anlända. Ankomme. Anlända. Ankomme. Avsluta. Bli färdig. Avsluta. Bli färdig. Punkt. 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 Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Lära sig. Lära. Lära sig. Lära. Fråga. Spöra. Fråga. Spöra. Svår. Svar. Svår. Svar. Läsa. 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 Tala. Snacka. Tala. Snacka.
Prata. Snakke. Prata. Snakke. Prata. Snakke. Prata. Snakke. Skriva. Skrive. Skriva. Skrive. Skriva. Skrive. Skriva. Skrive. Tror. Synes at. Tror. Synes at. Tror. Synes at. Tror. Synes at. Förstå. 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 Beröm. Ros. Beröm. Ros. Beröm. Ros. Beröm. Ros. Resten. Vila. Resten. Vila. Resten. Vila. Resten. Vila. Prova. Prövet. Prova. Prövet. Prova. Prövet. Prova. Prövet. Använda sig av. Bruk. Använda sig av. Bruk. Använda sig av. Bruk. Använda sig av. Bruk. Ringa. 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 Kock. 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 Prata. Snakke. Prata. Snakke. Skriva. Skrive. Skriva. Skrive. Tror. Synes at. Tror. Synes at. Förstå. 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 Beröm. Ros. Beröm. Ros. Resten. Vila. Resten. Vila. Prova. Prövet. Prova. Prövet. Använda sig av. Bruk. Använda sig av. Bruk. Ringa. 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 Kock. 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 Hacka. Hugga. Hacka. Hugga. Hacka. Hugga. Hacka. Hugga. Fylla. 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 Dryck. Dricka. Dryck. Dricka. Dryck. Dricka. Dryck. Dricka. Äta. Spisa. Äta. Spisa. Äta. Spisa.
Äta. Spisa. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga. Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Betala. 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 Byta. Ändring. Byta. Ändring. Byta. Ändring. Byta. Ändring. Ge. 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 Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Hacka. Hugga. Hacka. Hugga. Fylla. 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 Dryck. Dricka. Dryck. Dricka. Äta. Spisa. Äta. Spisa. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga. Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Betala. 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 Byta. Ändring. Byta. Ändring. Ge. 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 Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Låna. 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 Sälja. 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 Njut av. Njut. Njut av. Njut. Njut av. Njut. Njut av. Njut. Måla. Maling. Måla. Maling. Måla. Maling. Måla. Maling. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Hitta. Finna. Hitta. Finna. Hitta. Finna. Hitta. Finna. Tryck. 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 Tå. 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 Tå.
tå, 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 ha sönder, gå i stycker, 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 växla, byta om, växla, byta om, växla, byta om, växla, byta om, låna, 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 sälja, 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 njut av, njut, njut av, njut, måla, maling, måla, maling, inbjudan, invitera, inbjudan, invitera, hitta, finna, hitta, finna, tryck, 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 tå, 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 ha sönder, gå i stycker, ha sönder, gå i stycker, växla, byta om, växla, byta om, sväng, sving, sväng, sving, sväng, sving, sväng, sving, följ, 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 skrika, ropa, skrika, ropa, skrika, ropa, skrika, ropa, känna, följa, känna, följa, känna, följa, känna, följa, ursäkt, unnskyldning, ursäkt, unnskyldning, ursäkt, unnskyldning, ursäkt, unnskyldning, hoppas, hopp, hoppas, hopp, hoppas, hopp, hoppas, hopp, oroa, bekymra, oroa, bekymra, oroa, bekymra, oroa, bekymra, kärlek, kärlighet, kärlek, kärlighet, kärlek, kärlighet, kärlek, kärlighet, hata, hat, hata, hat, hata, hat, hata, hat, leende, smil, leende, smil, leende, smil, leende, smil, sväng, sving, sväng, sving, följ, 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 skrika, ropa,
Skrika. Ropa. Känna. Føle. Känna. Føle. Ursäkt. Unnskyldning. Ursäkt. Unnskyldning. Hoppas. Håp. Hoppas. Håp. Oroa. Bekymre. Oroa. Bekymre. Kärlek. Kjærlighet. Kärlek. Kjærlighet. Hata. Hat. Hata. Hat. Leende. Smil. Leende. Smil. Skratt. Latter. Skratt. Latter. Skratt. Latter. Skratt. Latter. Sova. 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 Dröm. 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 Kontrollera. Kryss av. Kontrollera. Kryss av. Kontrollera. Kryss av. Kontrollera. Kryss av. Borsta. Börste. Borsta. Börste. Borsta. Börste. Borsta. Börste. Kör. Köra. Kör. Köra. Kör. Köra. Kör. Köra. Besök. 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 Arbete. Arbeid. Arbete. Arbeid. Arbete. Arbeid. Arbete. Arbeid. Döda. Drepe. Döda. Drepe. Döda. Drepe. Döda. Drepe. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Skratt. Latter. Skratt. Latter. Sova. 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 Dröm. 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 Kontrollera. Kryss av. Kontrollera. Kryss av. Borsta. Börste. Borsta. Börste. Kör. Köra. Kör. Köra. Besök. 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 Arbete. Arbeid. Arbete. Arbeid. Döda. Drepe. Döda. Drepe. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla.
Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Plocka. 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 Sätta. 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 Passera. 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 Uppsättning. Sätt. Uppsättning. Sätt. Uppsättning. Sätt. Uppsättning. Sätt. Bära. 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 Post. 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 Skicka. Sända. Skicka. Sända. Skicka. Sända. Skicka. Sända. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Stanna kvar. Upphålla sig. Stanna kvar. Upphålla sig. Stanna kvar. Upphålla sig. Stanna kvar. Upphålla sig. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Plocka. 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 Sätta. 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 Passera. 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 Uppsättning. Sätt. Uppsättning. Sätt. Bära. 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 Post. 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 Skicka. Sända. Skicka. Sända. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Stanna kvar. Upphålla sig. Stanna kvar. Upphålla sig. Håll. Hålla. Håll. Hålla. Håll. Hålla. Håll. Hålla. Falla. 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 Blåsa. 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 Växa. Voxa. Växa. Voxa. Växa. Voxa.
växa, växa, brun, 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 grå, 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 lila, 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 känsla, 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 arg, sint, arg, sint, arg, sint, arg, sint, ledsen, lei seg, ledsen, lei seg, ledsen, lei seg, ledsen, lei seg, hold, holde, hold, holde, falle, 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 blåsa, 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 växa, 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 brun, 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 grå, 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 lila, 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 känsla, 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 arg, sint, arg, sint, ledsen, lei seg, ledsen, lei seg, förlåt, unnskyld, förlåt, unnskyld, förlåt, unnskyld, förlåt, unnskyld, väder, vær, väder, vær, väder, vær, väder, vær, molning, skyet, molning, skyet, molning, skyet, molning, skyet, sur, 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 salt, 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 ensam, alene, ensam, alene, ensam, alene, ensam, alene, skön, vacker, skön, vacker, skön, vacker, skön, vacker, söt, ganska, söt, ganska,
Söt. Ganske. Söt. Ganske. Ful. Stygg. Ful. Stygg. Ful. Stygg. Ful. Stygg. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Förlåt. Unnskyld. Förlåt. Unnskyld. Väder. Vær. Väder. Vær. Molning. Skyet. Molning. Skyet. Sur. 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 Salt. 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 Ensam. Alene. Ensam. Alene. Skön. Vacker. Skön. Vacker. Söt. Ganske. Söt. Ganske. Ful. Stygg. Ful. Stygg. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Billig. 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 Frånvarande. Fraværende. Frånvarande. Fraværende. Frånvarande. Fraværende. Frånvarande. Fraværende. Nærvarande. Nåværende. Nærvarande. Nåværende. Nærvarande. Nåværende. Nærvarande. Nåværende. Bra. Flott. Bra. Flott. Bra. Flott. Bra. Flott. Snabbt. Rask. Snabbt. Rask. Snabbt. Rask. Snabbt. Rask. Höger. Ikke sant. Höger. Ikke sant. Höger. Ikke sant. Höger. Ikke sant. Runda. Rund. Runda. Rund. Runda. Rund. Runda. Rund. Sjuk. Jag vill. Sjuk. Jag vill. Sjuk. Jag vill. Sjuk. Jag vill. Bära. Bara. Bära. Bara. Bära. Bara. Bära. Bara. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Billig. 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 Frånvarande. Fraværende.
Frånvarande. Fråvärande. Närvarande. Nåvarande. Närvarande. Nåvarande. Bra. Flott. Bra. Flott. Snabbt. Rask. Snabbt. Rask. Höger. Ikke sant. Höger. Ikke sant. Runda. Rund. Runda. Rund. Sjuk. Jag vill. Sjuk. Jag vill. Bära. Bara. Bära. Bara. Säker. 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 Törstig. Törst. Törstig. Törst. Törstig. Törst. Törstig. Törst. Tjock. Tryck. Tjock. Tryck. Tjock. Tryck. Tjock. Tryck. Dunn. Tynn. Dunn. Tynn. Dunn. Tynn. Dunn. Tynn. Svag. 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 Stark. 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 Både. Båda. Både. Båda. Både. Båda. Både. Båda. Tvärs över. På tv-ers. Tvärs över. På tv-ers. Tvärs över. På tv-ers. Tvärs över. På tv-ers. Runt. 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 Bakåt. Bakover. Bakåt. Bakover. Bakåt. Bakover. Bakåt. Bakover. Säker. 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 Törstig. Törst. Törstig. Törst. Tjock. Tryck. Tjock. Tryck. Dunn. Tynn. Dunn. Tynn. Svag. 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 Stark. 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 Både. Båda. Både. Båda. Tvärs över. På tv-ers. Tvärs över. På tv-ers. Runt. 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 Bakåt. Bakover. Bakåt. Bakover.
bakom bak bakom bak bakom bak bakom bak kanske kan vara kanske kan vara kanske kan vara kanske kan vara aldrig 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 ganska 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 tillsammans sammen tillsammans sammen tillsammans sammen tillsammans sammen innan för innan för innan för innan för alltid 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 mellan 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 fram tills för fram tills för fram tills för fram tills för med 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 bakom bak bakom bak kanske kan vara kanske kan vara aldrig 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 ganska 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 tillsammans sammen tillsammans sammen innan för innan för alltid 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 mellan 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 fram tills för fram tills för med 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 med